Korskärnsmyran, vårvinter. Skidåkningen här är som bäst nu. När solen kommer tillbaka och värmer gott på dagarna. Men pulkan den har jävlats med mig. Hela vägen genom den täta skogen lyckas den verkligen i sitt uppsåt att fastna eller slå i var och vartannat träd. Att slå läger här när snön på vissa ställen fortfarande har ett djup som når över metern innebär en viss utmaning. Att stampa och platta till ett rejält område som sedan får frysa till, det är att föredra. Pyramidtältet, eller kåtan om man så vill, är en polsk variant och består av två ponchos som är ihopknäppta och i ett kraftigare polyestermaterial. En av ponchons ärmar får fungera som öppning åt kaminröret. Förutom möjligheten att smälta snö till vatten, som för övrigt är ganska tidskrävande, så finns det nästan alltid bäckar och vattendrag som delvis håller sig öppna, även under den riktigt kalla delen av vintern. Att med yxan försöka ge sig på isen i kärnen, det är allt för hårt arbete. Där ligger isen fortfarande decimeter djup.
Den hemmagjorda och tidslösa sågen är optimal i nästan alla utmaningar den ställs inför. Ett långt allroundblad gör jobbet lätt. En välförtjänt vila framför elden i det allt mer avtagande dagsljuset känns nu välkommet. Det är i dessa stunder, med ett par bitar god ost och torkat kött, som får mig att känna ett välbehag, ett lugn, som lägger sig runt kropp och själ. En liten stund med tankar om och kring den vackra naturen.
Inkrypen ner i lilla tältet och med kaminen tänd är det dags för ett par norrländska tacos till middag. Renskav, det goda köttet. Och givetvis min favorit, Norrlandsguld. Ljust och lättdrucken. Köttet hamnar i ett tunt bröd tillsammans med stekt lök, sallad, västerbottenost, gräddfil och rårörda lim. Bon appetit! Very yummy. Natten var behaglig, kaminen skänkte skön värme och med sitt lågmälda knäppande ljud från glödande vedträn vaggades jag tryckt in i min vildmarksugn.
I sedlig god vana hängs sov- och liggbestyren ut på vädring. Allt diskas, torkas ur och packas ihop. Högdager och solen värmer skönt. Runt trädstammarna ses tydliga tecken på att snön börjar dra sig tillbaka. Skogarna börjar leva upp igen med härlig fågelsång. Korsärnsmyran bjuder ständigt på vackra naturupplevelser året om. Men vårvintrarna är något extra. Då bjuds det på härlig skidåkning i det relativt platta omgivande landskapet. Med visst vemod så är det adjö för denna gång. Men på återseende, kära vackra gamla skog.